Sunshine är en finish produkt. Det är väldigt, väldigt lätt kräm som du applicerar på torrt hår. Just för att liksom forma den sista touchen på frisyren. Bara för att kunna separera lite och ge fin glans. Du applicerar en liten mängd liksom i händerna och så drar du i den i längderna för att liksom separera och forma. Den mjukar och ger glans, så den har nästan ingen stadga i sig. Och det som är så härligt med den är att den inte tynger håret alls. Så håret känns inte fett eller någonting. Så den passar perfekt på tunna, fina, typiskt skandinaviska hår.